Och där uppe har vi monterat en D-line-ramp som är 40 tum tror jag den är. Och den är ju för de här människorna som aldrig stänger av helljuset och de är jag väldigt trött på. Copy that. Tjena, Lukas här. Jag tänkte visa upp min nya Silverado 1500. Jag hämtade ut den för en månad sedan ungefär och jag hämtade den hos Malmgrens bil. Tillsammans med dem så tog vi fram några extra detaljer som jag ville ha. Till exempel bågen som sitter bak där alla lampor är monterade i. Det är även en Black Edition så alla detaljer, det är kromdelete på den så allt är svart. Även fälgar och egentligen allt i fronten också är svart. Och sen all belysning är ju såklart från Strands. Här är ju de nya D-line extraljuserna från Strands. Det jag tycker är så jäkla snyggt med dem det är att du har det här positionsljuset som liksom smälter in väldigt bra i lampan. För när du släcker den också så ser den verkligen mörktonad, vilket gör att den smälter in väldigt bra i själva fronten också. Eftersom bilen är väldigt mörk i sin helhet så är det väldigt snyggt att glas och uppbyggnaden av lampan också är väldigt mörk. Det går också väldigt bra ihop med fästet som också är liksom mörkaktigt och även själva huset. Det är liksom väldigt slätt och fint. Det är inte liksom det här matta ytan utan den är lite mer blankaktig i uppbyggnaden. Sen är det otroligt bra ljus också. Och sen här uppe har jag monterat 2 stycken Simi på vardera sida med orange positionsljus och så även inbyggt blixtljus som jag har i samband med blixtljusrampen som sitter bak på. Och i hjulhuset här så har jag monterat rocklight just för att få en finare ljusbild liksom inne i själva hjulhuset som lyser upp här inne liksom och det gör det även jävligt snyggt kring fälgarna. I sidorna här så har jag ju borrat in de här SM6-lamporna. Och de tycker jag passade ganska bra för de är enkla att montera och sen att de är ganska så slim, de sitter väldigt snällt emot fotsteget. Och ett problem som kan bli egentligen när man har sidomarkeringar där nu ska kliva in att du lätt trampar på lampan. Och har du ett runt positionsljus så är det lätt att det liksom klämmer ur det ur fotsteget. Men här är de ju monterade med svarta skruv och då sitter de även fast mycket bättre. Och sen här är ju den här bågen som Malmgrens hjälper mig att montera. Vi har monterat de här Cube-lamporna. Så 2 åt varje sida och så har jag monterat en inne här på vardera sida. Och där uppe har vi monterat en D-line-ramp som är 40 tum tror jag den är. Och den är ju för de här människorna som aldrig stänger av helljuset och de är jag väldigt trött på. Skämt åsido, det är faktiskt ett väldigt bra backljus. Det är därför jag har varit där. Du får längden och du har liksom möjligheten att se en längre sträcka bakåt och inte bara få ljus runt bilen. För de här Cube-lamporna är ju fantastiska för att få liksom ljusbilden runt bilen, men det är även skönt att kunna ha det längre bak också. Sen är det ju även Big Energy XL takljusrampen eller blixtljusrampen. Den har jag på alla våra grävmaskiner. Alvins hjullastare, min hjulgrävare, 170 jag hade innan. Den finns ju så många olika storlekar så det gör det ju enkelt och smidigt för oss att montera. Här är även monterat en Cube just för att få ljuset bakåt, men även en snygg detalj med det röda positionsljuset. Det lyser upp väldigt bra och då blir det blir en reflektion av själva fotsteget här också, vilket gör att det ser jäkligt snyggt ut och det blir lite samma funktion som bakljuset som är original på bilen. Och tillsammans med min bonusvara när vi byggde allt det här så är det ju alltid ett pussel att få ihop just det här med fästen. Men eftersom jag monterat lite strandslampor genom åren så har jag haft lite extra grejer liggandes. Så då har vi använt oss av fästen här inne och även till blixtljusrampen. Så alla fästen som är byggda på den här bågen är använda av just strand, så det är ingenting som är direkt hemmagjort. Lite brytjärn och sånt har man ju använt och så lite färg, men i helheten så är det ju liksom allt är ju egentligen använt ifrån Strands när vi har byggt det. Men jag har väl drömt om i flera år att få ha en större pickup. Alltså jag hade haft en Amarok och sånt tiden och jag har varit supernöjd med den. Men sen nu när man liksom har blivit lite äldre och vuxit upp och inte åker sänkta bilar längre så det är ju klart att det här är ju ett stort mål i livet att få köpa sig en egen sån här.